God dag, Adam. Hur är läget? Tjena. Det är bra, lite trött är jag. Ja, har du varit här hela morgonen? Ja, sen 4 tror jag. Okej. Okay. Vad tänkte du sjunga här idag? Jag tänkte sjunga Kents låt Egoist. Ja, okej. Okej. Det finns de som säger kärlek är så enkelt. Antingen har man det eller så har man inte. Och plötsligt står du där övergiven i regnet. En fot i graven bland sirener och studenter. Vi ska leva, leva livet. Vi är drivet, vi har drivet. Vi ska leva, leva livet. Vi tar allt, allt för givet. Mm. Tack. Okej. Okay. Tack. Du, för min del så känns det inte som att du har utvecklat din röst tillräckligt mycket. Det är lite så här, du står på ett ben och sjunger, ja. Lite osäkert intryck kan jag säga. Mm. Lite som du sjöng i texten där. Antingen så har man det eller så har man det inte. Nej. Jag kände också att det var väldigt basiskt. Mm. Ja, jag tror vi är rätt överens. Ja. Tack så jättemycket. Tack. Tack. Hej, hej.